Hej, jag heter Anna Manfalk och är regionråd för Moderaterna i Region Skåne. Gå gärna in på Allians för Skåne och läs min krönika om hur vi tycker det är viktigt att man ser hela människan i vården. Vi ska inte låta våra patienter bli behandlade kroppsdel för kroppsdel, utan vi måste se hela människans behov och att alla vårdgivare samarbetar runt individen.